Hej och välkomna till Öppet husgruppen med mig Mathias. Jag tänkte att vi skulle ta och köra igenom en omgång här med Shadowrun Crossfire. Och jag har det uppställt så här. Så ni får se. Jag kommer att köra det här basic-uppdraget som heter då Crossfire. Men jag kommer att använda Charles och Gustave H. Och som ni ser så har de ju en hel del karmar redan. Det här är ju mer för att visa upp spelet tänkte jag. Och kanske få någon mer karmapoäng här. Som ni ser så har ju de två uppgraderingar vardera prep work som gör att Charles får ta och köpa ett kort innan spelet börjar och en extra peng. Gustave H har ytterligare ett kort, dvärgarna de börjar bara med 2 kort på hand från början. Och den här prep work också så att de kan köpa ett kort från början. Vilket är väldigt bra. Charles är ju, från början så var han en mage och så köpte jag den här expansionen. Då blev han en social adept istället. Och Gustave H har alltid varit en rigger är det väl egentligen inte, vad heter det, hacker? Nej, det gör det inte. Decker heter det i Shadowrun. Nu blandar jag ihop det. Men sen jag köpte expansionen här, den High Caliber Ops, så har han fått gå över till att vara Drone Rigger. Här har jag dragit en starthand för båda. Här har vi Black Market. Och just nu så är det Coordinated Attack, Brute Force, Stockwagon, Death Touch, Monofilament Whip och Thinking Ahead där. Och det är Charles som har 3 pengar som ska få börja inhandla någonting. Och det finns egentligen inte så mycket här som är intressant just för 3 pengar. Mer än den här Thinking Ahead som han får ta och köpa för de där 2. Så tar vi ett nytt kort. Gustav här, han börjar med 5 pengar. Och här är ju lite mer intressant för honom den här Brute Force Attack. Som kostar just 5 pengar. Så då får vi se vad det här ger. Så tror jag ställt av den kameran. Ja. Jag försöker med en ny setup här idag så jag har 2 kameror istället. Så nu ska ni se mig här ovanför. Det som börjar varje runda är att man drar ett kort för den här Crossfire Event Deck. Men eftersom vi bara kör med 2 spelare så kommer jag att ta bort en av de markörerna första. Så man tar inte de 2 första rundorna. Sen kommer man att lägga upp obstacles. Och första rundan så är det antalet runners och det är 2. Och den första här som ni ser är grön så den kommer att gå på Gustave H. Och den andra kommer då att gå på Charles. Och den här combat decken, flipped, cycle the card in the black market as the lowest cost. Och det är den här monofilamentpiskan som vi lägger bort och byter ut. Banshee Operative. When you talk, discard 1 random card and cancel this ability on the start of the next turn. Den kommer jag inte att köra med just nu. Annars så brukar jag försöka hålla tyst även för mig själv. Men när man spelar själv så ger den inte särskilt mycket motstånd. Men vår första spelare här är Charles. Och han köpte den här Thinking Ahead också utöver den där. Vi ska se det. 1, 2, 3, 4, 5. Jag har inte så att jag kan klara av den där. Kan jag göra någonting mot combat-däcken då? Gustav har ju inga röda kort på hand. Så vi skulle nog behöva plocka bort de där 2 första i alla fall. Men vi tar och börjar med den här Thinking Ahead. Vi spelar den mot Banshee Operative. Och då ska vi reveala den här topp. Det är inte ett skill card. Så den får ligga kvar där. Vilket gör att vi har en skada där. Här nere behöver vi ta 2. Om vi spelar de där 2 mot dem.
en röd som blir bara en grå etta och sen en röda på nästa. Då har vi tagit 2 poäng där. Jag tror också att eftersom jag såg att det var ett manakort där så bränner vi även det manakortet för att göra 1 poäng skada extra där. Och det var allting. Nu är det de elaka fienderna här som ska göra skada. Och 1 skada på Charles. Därefter så får vi dra kort. Eftersom jag har mindre än 3 kort på hand så får jag ha 2. Sen är det möjligt att köpa någonting. Men Charles är lite fattig. Han har 1 peng. Så klarar inte av det överhuvudtaget. Då går vi över till Gustave H. Här. Han har ju möjlighet. Skulle behöva bli av med den där 2:an där också. Men här är ju 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vi skulle kunna döda av den här istället. Vilket gör att vi kommer inte att klara av den där innan den här rundan i alla fall. Vilket är lite jobbigare. Men den här undrar jag i sådana fall ifall vi ska vänta med. För den är return up to 3 basic cards from your discard to your hand. Det vill säga att om jag spelar ut dem här så kan jag nästa gång ta upp dem igen. Så om vi då tar... Vi spelar ut dem på den. Och den spelar vi ut på den här. Den kommer inte att göra den skadan, men jag vill ha den i discarden. Vill jag ha det. Jag får ändå dra så mycket kort. Vi gör så. 2 kort där. De går till discarden. Den här kommer göra 1 skada på Gustave. Och vi är där vi ska dra kort. Få upp 2 stycken till. Vi ska lägga upp den där brute force hack ovanpå allting. Anledningen till att jag gjorde skadan där är att här har jag möjlighet att slå ut den nästa runda. Och det hade jag inte haft eftersom Gustave inte har några manakort på hand. Så måste det vara Charles som slår ut den här. Men det är början på nästa runda. Och vi kommer att kasta undan marken för andra rundan utan Crossfire events. Och Charles kommer spela 1 mana på den här för att ha ihjäl Banshee Operative. Spara kortet. 5 pengar är den här värd. Och som det går till här så delar man ut de här runt bordet med början på den som hade ihjäl den här fienden. Så att 1, 2, 3, 4, 5. Sen får Charles dra kort. Och för 4 pengar får han köpa någonting. Och jag tror, eftersom jag spelar ett spelkort så kan jag köpa den här Shatter för 4 pengar. Den är väldigt bra eftersom den då har en assist. Eftersom Gustave H inte har några manakort så kommer han att behöva hjälp med det så småningom. Men det är allt Charles gör. Nu går vi över till Gustave H. Vi spelar den här brute force hack. Return up to 3 basic cards from your discard to your hand. Tar vi upp dem där igen. Sen behöver vi spela ut 1 grå, en svart och en grön till. Så att vi gör väl så. 1, 2, 3 för den första. En svart och en grön. Den är värd 5 pengar. Så som förra gången så delar vi ut de här jämnt överlag. Det blir 2 stycken till Charles och 3 stycken till Gustave. Och Gustave får då dra 2 kort till. Jag har glömt att fylla på den här marknaden. Men för 5 pengar så finns det lite roligt här att köpa. Vad ska vi köpa för något roligt då? Jag kan köpa den här Badger Tow Truck. Den ligger lite i linje med
Gustavs hela aura och karaktär. Och då har vi avslutat första vändan här. Och i mellanakten så får varje runner hela en HP. Och så är det ju Charles som har möjlighet, eftersom Gustave H avslutade dödandet, så är det Charles som får möjlighet att köpa någonting. Men för 2 pengar kan man inte köpa någonting. Billigaste där är 4. Lika väl Gustave H. Så att vi går helt enkelt vidare till scen nummer 2. Och då kommer vi att dra obstacles lika med runners plus 1. Så 3 stycken. Vi har ännu inga kort i Crossfire Event discard. Så att vi kommer att dra alla från den normala. Den första är en grön, en rampage virus. Där kommer den där igen. When you talk, take 1 damage and cancel this ability into the next turn. Jag kommer att prata här. Jag kanske skulle ta bort dem där från däcken egentligen, men vi kör på det. En deckhead och andra här då mot Gustave H. En thought worm. Också when you talk, the runner with the most HP takes 1 damage. Vi gör det lite lättare för oss själva, men så får det vara den här gången. Charles har den här emot sig. Nej, förresten, titta här. Vi ska börja med att dra en sån här. Och då står det som här: discard each obstacle that has at least 1 cleared level and flip up a card from a normal obstacle deck to replace it. Det är ingen av de här som har någon skada på sig eftersom vi precis har börjat, så att det är ganska lugnt. Sen har vi den här 3+ där då också. Instead flip a card from the hard obstacle deck to replace it. Men vi har ju inga kort här i discarden, så att det är lugnt. Men vi ska se här. Jag funderar lite på huruvida vi ska lösa det här, för att Charles måste ju göra någonting åt den här thoughtwormen eftersom det är en mana på den. Men frågan är ifall han ska invänta den här med en stjärna och 2 för att hjälpa till mot den sen istället. Och då frågan vad som finns kvar här att göra, för här är ju grönt och grönt i början. Vi kan bara göra 2 i skada på den i princip. Frågan är ifall vi kanske skulle avsluta den här direkt istället. Nej, kan vi inte riktigt. Vi kan göra fram dit på den. Men vi väntar nog med det. Vi sparar dem där och så tar vi och bränner de 2 för att göra 2 poäng i skada där. Efter det så kommer vi då att få ta 1 i skada. Och dra 2 stycken nya kort eftersom vi inte har mer än 3 kort på handen. Så, och här nere är det lite värre, för dvärgar har lite sämre hälsa än troll till att börja med. Så vi behöver nog göra någonting åt dem där. Och den första vi hade var ju faktiskt den här Shatter, och den kommer Charles att spela som en sist på thoughtwormen här. Och då kommer den att göra 1 blå och 2 gråa. Så vi kommer att behöva en grå och en svart till för att klara av hela den. Sen behöver vi ju ta och spela ut 1 grön för att komma vidare på den. Och 1 grön för att komma vidare på den. Ska se, vad är vi nu då på det hela taget? Då är vi ju där. Skulle kunna ta och göra mig av helt med den där deckheaden. Då får vi lite pengar. Jag gör det. Jag spelar ut dem där också. Då betar vi av den här. Chatter går tillbaka till Charles däck. Övriga går tillbaka till Gustavs däck. Den här är besegrad och den här är besegrad. Det ger ju totalt 9 pengar.
Och det kommer att ge 1, 2, 3, 4 där och en jämn 5 här nere. Därefter så kommer det här viruset att göra en skada. Och vi får dra 2 kort. Ska vi se, jag sitter och tittar medan jag blandar här på vad som kan vara lämpligt för Gustave att köpa, för nu har han 7 pengar. Det finns ingenting som är sådär perfekt. Lightning bolten där är Charles, den är garanterat vad han ska ha. Men det är ju funderingar på ifall vi ska ta, om vi köper en sniper rifle. För då är de 2 sista levels på en obstacle, så att om Charles kan ta 3 där så kan vi ta en sniper rifle och bara beta av den där lite. Vi har fortfarande 3 pengar kvar, ingenting som kostar 3, så att vi kör vidare så. Då går vi upp till Charles igen, och det här kortet som ligger överst på den kommer i discardpilen, så har vi ett kort där och vi drar en ny Crossfire event. Och då ska vi få se lite närmare här. The current runner takes 1 damage at the end of their turn if they played cards of more than 1 color that turn. Så när det är 4, det har vi ju inte. Vi kommer behöva spela ut, ja, inte Gustave här med sniper rifle, men Charles kommer ta en i skada. Det får vi bara leva med. De 3 korten, pang, för att ta dig fram dit. Inget mot där, så att ingen skada. 2 kort upp och ja, lightning bolt. Helt fantastisk liten besvärjelse även i rollspelet Shadowrun. Kan rekommenderas. Så vi går över till Gustave H som kommer att avsluta rundan genom att använda sin sniper rifle. 1, 2, pang. Och den där var värd 6 pengar, så det blir 3 stycken pengar till varje. Och får dra 2 kort. Här hade vi den där brute force hack. Nu ska vi spara lite då tills vi har lite basic cards i discarder. För 6 pengar är frågan vad han skulle kunna köpa. Det är väl, det är ju rött och den här kostar 9, den är väldigt, väldigt trevlig. Den har vi inte så mycket nytta av, för den kräver att vi har spell cards i handen. Skulle kunna köpa den negotiation bara för att ha ytterligare ett rött kort. 3 kostar den. Vilket gör att vi också kommer kunna hjälpa Charles sen och betala lite mindre i den. Rundan avslutas. Vi helar. Vi kastar undan det här. Det går alltså inte till discarden, utan man lägger den underst. Och Charles har möjlighet att köpa ett kort. Finns ingenting för 3 pengar. Så att det blir ingen köp där och inget köp där. Och då är det sista fasen här. Ser hyfsat bra ut. Men nu har vi ett kort här i Crossfire Event Deck Discard. Så att vi kommer behöva dra från Hard Obstacle. Och det är ett grönt kort. En IC. Intrusion Countermeasure står det för. Uttalas väl inte IC, det uttalas väl IC egentligen i det här universet, men så är det. Och sen så ska vi ha 3 kort till, och då får det en Spirit of Air, en Knucklehead och en Freelance Assassin. Ska se här, de här hade lite specialtext på sig. Den här Spirit of Air. When the Spirit of Air attacks, it also attacks the mage unless it's already facing that runner. Och det är ju Social Adept som är mage och face, så att det är inte så mycket bra. Eller så mycket att bråka om det. After Freelance Assassin attacks, discard a top card of a black market deck. Move Freelance Assassin to face a runner whose color
Roll column matches that card. Den här kan alltså hoppa lite fram och tillbaka. When ice attacks, each runner discards a card. Den är inte så trevlig. Och Knucklehead. After Knucklehead attacks, move it to face the runner with the most HP. Och det kommer i stort sett alltid vara Charles, tror jag. Eftersom han är ett troll. Men vi ska se här. Vad kan vi göra? Lightning Bolt är ju fantastiskt så att den tar bort 2 steg. Och jag undrar om inte den ska få ta och totalt bara knäcka den här Spirit of Air tillsammans med en vanlig basic attack. För den kommer ju ta 2 steg och sen den vanliga på sista. Vi kör där. Och med den svarta kan vi inte göra så mycket ensam så att det blir det blir. Boom, säger det. Den var från normal, den var värd 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Åken här kommer att göra 1 poäng i skada. After it attacks, discard top card. Och det var grönt, så den kommer faktiskt att hoppa ner hit. Det är lite illa. Så nu har vi 3 kort som är emot Gustave H. För totalt 4 poäng i skada. Så där måste vi göra någonting åt ganska snabbt. Ett kort i hand så att vi får dra 2 kort till. Sen har vi 6 stycken pengar. Vad vill vi köpa för det då? Den här powerballen är ju lite intressant, men jag tror på Death Touch. Den har möjlighet att göra ganska bra med skada. Vet ni vad jag glömde nu? Den här. The first obstacle a runner damages on their turn requires an extra plus 1 grå skada to clear its first uncleared level. Och 4, instead the extra plus 1 damage is required for each of them. Det var ju inte något. Men eftersom vi spelade den här Lightning Bolten från början så tar vi ju att det hade varit 6 i första där. Hade inte spelat någon roll. Det hade ju klarat sig ändå. No harm, no foul. Vi kör över till Gustave H som är lite illa ute. Den där hade varit fantastiskt bra och försöka få bort. Och det kan ju betyda att vi behöver använda även den här brute force hacken. Vi ska se. Vi behöver spela ut den och den. För de där så behöver vi 4 till, så vi kommer att behöva allihopa de här. Alternativet är att vi får ta den där. Men då kommer vi ta lite mer skada. Kan du göra någonting åt den? Ja, men här Death Touch är 2 och så förhoppningsvis är det lite spelets där. Men det är 3. Kan du få 1 extra för den så kan du knäcka den istället. Då kan vi ta och spela ut alla de här för att knäcka icen. Sen får vi bara vänta med den assassinen där sen. Det innebär att du kommer ta 1 extra i skada här. Men förhoppningsvis hoppar den där upp så att vi fyller på skadan där istället. Vi gör så. Vi spelar allihopa de här på icen. Så att det är 1, 2, 3 för den första och 1, 2, 3 gröna för att ta den hela vägen. Den är värd 3 pengar bara. Det är den här hard obstacle. 1, 2 och 1 där. Negotiation här har ju en intressant att the next time you buy a skill card this turn, ska få se det också, you pay 1 less nuyen for each skill card you play this turn. Jag spelade bara 1. Det är själva kortet så att jag betalar 1 färre för någonting här uppe. Och vi har 3, 6, 8. Då kostar alltså den här striken bara 8. Det blir bra. Vi tar och köper den. Det är inte så ofta man har den möjligheten.
Men vi ska gå inte händelserna i förväg, så 1, 2, 3 skada först från där. Och after freelance attack, assassin attacks, då går den mot den röda. Om ni såg det, den var röd. Så att den kommer alltså hoppa upp mot Charles som också är face. After knucklehead attacks, move to face the runner with the most HP. Så den kommer också gå upp mot till Charles där. Sen får vi köpa den här för 8 pengar. Sådär. Och så drar vi de där 2 korten också. Och vi går upp här. Och nu ska vi inte glömma att dra ett sånt här kort den här gången. Into the breach. At the start of each turn, if the current runner's starting hit point value is 7 HP or more, they take 1 damage and deal 1 level of damage to an obstacle. Okej. Det är inte aktuellt just nu i alla fall. Och nu undrar jag om inte jag fuskade lite. Eftersom den där, the first obstacle around damages on their turn requires an extra. Så att den här icen hade vi inte besegrat, utan den kommer att ligga kvar där. För att den kräver ju 4 i sådana fall. Den där. Då ska vi rulla tillbaka allting här. För den hade jag ju inte köpt då. Och då hade jag ju haft 8. De hade legat på toppen där. Vi fick belöningen för den som var 3. Och vi hade tagit 1 skada till. Och each runner has to discard 1 card. Och då hade vi fått kasta den där. Nu har vi ofuskat oss. Och då får jag ju köpa någonting annat för de här istället. Och jag undrar om det inte är som så att det är väl värt att spendera 5 pengar på en Dockwagon contract den här gången. Istället. Men den skadan ska ligga där framme. Så, nu. Vi har 6 HP där. Så att det kommer inte göra någonting. Och vi ska se här vad vi gör. Vi börjar med den här death touchen. Reveal the top 3 cards of your deck. Jag har bara 1 kort. Jag kommer blanda dem och lägga dem under. En, 2, 3. Det är 2 stycken. Jag lägger lightning bolt över för den vill jag ha. Så den här är alltså 2 gråa plus 2, så den är 4. Tillsammans med den svarta och den röda så kommer jag kunna besegra den här knuckleheaden. Boom! Den här är då värd 6 poäng. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sen kommer de här attackera och freelance assassin attackera. Och vi drar det här kortet och det är svart. Vilket betyder att den kommer att komma ner mot stackars Gustave här med. 2 kort ska dras. Ett nytt kort ska upp där. Oj, lightning bolt. Så oväntat. 5 pengar har vi här. Ska vi ta och göra någonting spännande? Hade vi, när fireballen hade ju varit fantastiskt, men 9 pengar är ju ganska mycket. Jag köper coordinated attack för 4 pengar. Den kan vara trevlig att ha. Vi går över till Gustave. Vi ser vad kan du göra. Först och främst så måste du faktiskt hela dig själv för 2. Den kommer inte lägga till någonting, men ja, så är det. Och för de där 2 svarta kan du inte göra någonting, utan
Det blir bara liksom plus minus noll, den här dockwagon contract. Vi ska se ifall den här freelance assassin tar och flyttar sig. Den flyttar sig till röd. En riktig hoppjacka. Den här ska verkligen bara maximera antal skadan. Och här får vi discarda ett kort var. Sen får du dra 2 kort. Bara basic kort här. Och du får ta och köpa. Vi köper den här shieldronen. Sen har vi ingenting mer för 2 pengar. Den gör nämligen att vi tar 1 poäng mindre i skada nästa runda. Och det kan vara mycket väl värt det. Det här kastar vi undan. Nu börjar det här verkligen dra iväg. Men det är tur att det är sista vändan. Oh! Flicker of despair. Runners can't heal. In addition, at the start of each turn, the current runner takes 1 damage. Det är ju ingenting vi behöver bry oss om, för vi har bara 3 kort än så länge. Men vi kan inte hela oss. Jag tror att vi inte fick den förra gången. Då hade det dockwagon legat riktigt illa till och Gustave hade kommit ner på staggered. Men vi ska se här. Vi börjar väl med lightning bolten för att göra 2 poäng i skada här i alla fall, va? Och du kan inte komma och göra någonting där. Choose another runner. That runner draws 1 card and immediately plays a card. Så att Gustave, du får dra ett kort. Jag får spela ut den här bara för att. Och du får också, ska vi se så att jag inte gör något dumt här. Spela då. Och du spelar ut den här Badger Tow Truck. För att ta den här 2 steg så framåt. Och jag kan flytta ett obstacle om jag skulle vilja det. Ska vi flytta över isen? Det gör vi. Bara därför att det kommer att göra mer skada på Charles, men det är de här 2 sista motståndarna vi har och vi vill inte få ner Gustave mer i skada. Så det är bättre att Charles tar den, för freelance assassin kanske hoppar över till oss här. 2 poäng i skada. Vi drar den här blå, den kommer stanna kvar för första gången. Och vi måste discarda ett kort var och vi tar discarda den här. Charles ska sen dra 2 kort. Shatter, den är trevlig. Behöver inte den så mycket just nu. Och vi går över ner till Gustave H. Och det här är ju ganska enkelt. Vi spelar gröna på freelance assassin. Och vi kommer att spela shield dronen som har den här förmågan att, nu ses vi får bort blänket. If you played another hacking card or weapon card anytime this turn, prevent the next point of damage runner takes this turn. Och damage är en stjärna som ni ser där, och det är en grön eller en svart. Så det räcker för att besegra dem. Bang! Och de är då värda 9. Så 5 poäng där och 4 poäng där. Men det här var allt som det här uppdraget hade att bjuda på. Jag vet att det var ett ganska lätt uppdrag för de här 2 som har de 10, 20, 32 karma. Men nu har de löst lite finurligt på den här Crossfires uppdraget då. Att if the team wins, each runner gets 3 karma. Och då är det den här karma-scalingen. Och eftersom vi ligger på 31 till 50 så har vi minus 2 i karma-penalty. Så att vi kommer att få 1 karma till Charles. Och vi kommer få 1 karma till Gustave H. Och 1 vinst till. Så vi är uppe i 14 vinst, 4 awards och 12 losses på den här.
Och det här är spelet. Det finns massor av andra uppdrag också som man kan spela i den här. Man kan skriva ut från Geeken med. Så hoppas ni hade roligt och på återseende. Hej!